Man kan säga att det är fredag. Det kan, det man, säga. kan man säga. Och att vi är igång. Jag misstänkte nästan det när du sa så. Men vilken fredag är det då? Ja, det är fredan den 17. Undrar om det innebär någonting. Det verkar ju som att det är mycket som går mot exponeringen och det handlar om Massor med saker. Ja. ja. Och allt handlar om folkbildning. Ja. Mm. Det är så är. Det. det måste det göra annars är det helt med. <laughs> det är, <laughs> ja. <laughs> ja, ja. Men det handlar även om 17 maj. Vet du, det är Norges nationaldag. Då gratulerar vi norrmännen. Det gör vi absolut. De har ju haft grundlagar och allting länge och, ja, ja. hela rättssystemet är i sin fulla ordning. Mm, så är det faktiskt. <laughs> Den nationaldagen är värd att fira. Ja, ja det kan man säga. Det kan man säga. Ja. Kanske dags att göra slag i saken då. Kanske. Ja, så att det inte är vår sak hela tiden att göra slag i deras sak. Mm. Det mm. har faktiskt varit en bråk. Ja. ja. Det är bra speciellt nu. Det. Ja, det är det. Mm. Det är mer speciellt än, i, än igår. Och det var ändå det rätt speciellt. Alltså, ja. mm. Det har ja. varit rätt speciellt länge nu men det blir fortfarande mer speciellt. Vi mm. har inte riktigt nått krönet på det här. Nej det har vi inte gjort. Mm. Men det sägs ju att vi är nu uppe på ja, fly, flyghöjden som vi ska vara på. då mm. För att få perspektiv omskrivet då det vill säga det allmänna medvetna medvetandet är tillräckligt stort nu för man ska börja sprida ut information som klarlägger bilden i en tillräcklig omfattning. För att befolkningen ska vara mottaglig alltså för den här informationen. Först då kan vi åstadkomma den förändring som vi vill se i vår omvärld. Så. Mm. Ja, nu har de faktiskt förberett eller de, vi. Ja. Ja, nu har vi förberett i intensivt i åtta år snart. Mm. Sen Donald Trump tog presidentposten. Där satte mm. det, det verkligen igång med folkupplysning. Det kan man säga. Och nu har vi, ja, nu har vi fått oss till livs här snart åtta år och precis som du säger nu är det grundat. Nu är, nu är det, det grundat ja. Nu är det munjat. Mm, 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 <laughs> mm, mm. ja. Grundfärgen ligger nog fram på också. Det är finishen ja. ja. och, och en del saker, de, jag vet inte var, de är med det här Går in i berget i torrdocka då är det ta fan signalvärden alltså. Ja, ja. Man ska blottlägga hela skrovet där. Ja, det är ju dock ett signalvärde som världen inte riktigt är redo för ännu. Ja, ja, men, men visst, det är som du säger. den äh, trägna skaran som följer det här de är minsann redo för den där typen av signalering. Så är det. De har faktiskt goda tider nu. Ja, nu kommer det riktigt grok. goda tider. Ja, grock ska mm. vi inte tala om. Nej. Jo, det ska vi. Ja, okej. Okay. Ja, ja, okay. du, kommer... du ska diskutera legender, antar jag. Nej då. Nej då. Nej, nej. Ja, man vet ju inte. Mm. Faktiskt, Det är i alla fall den 17 maj. 2024 och kära vänner det är dags för ett Redas. så Sådär liksom! Och som vanligt det största och tack för att ni finns, för, för vad ni gör och ja Ja, även tack för gåvor på Swish och på Patreon och för att ni fördjupar Lidligtvis. på Karlnorberg.se och haka på Trellegramtjänsten. Det här går ju liksom Ska man, så drista, det. ska man drista sig till att det här går bättre än vad man vågade hoppas på en gång i tiden? Det tycker jag, det vet ju inte jag, vi vet inte riktigt vad du hoppas på men för egen del så jag skriver under på det. Ja, ja, ja. Ja, ja. ja precis. Tack. Mm. Man, man bara dra i det här för en tio år sedan. Så här, ja. Nej, nej, man bara nej. Och tar, nej, nej, det här skit. sig. Det ja. visslar om det. Men är ja. Det är bättre än man kunde tro då. Mm. Upprätthållarna av rättssystemet. Mm. Är inte det speciellt alltså? Mm. Ja. En speciell kategori människor. Ja, en slags parasiter på samhällskroppen sa väl greve Malcolm en gång då. I, det sa han. Ja, gestaltad av Jarl Kulle då och advokaten Egerman. Ja, han vart väl inte så glad kanske. Jag vet inte. Nej. Mm. Mm. Advokaten Egerman ja. Mm. Egenman var... Egenman kanske ja. Ja, fint namn Ja. Liksom. Jag tror faktiskt Ingmar Bergman tänkte på det. Det tror jag också faktiskt. <laughs> men jag vet inte. Nej. Tar... Äh. Och, och Dagens Juridik tycker jag vi börjar med därför. För det är en lite annorlunda artikel från vår Dagens Juridik. I, det, det, rubriken är alltså I advokatbranschen finns det gott om röv. Hattar? Ja. Det är ju en ganska ovanlig rubrik i dagens rubrik. <laughs> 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 ja. Men katten, är <laughs> var här. Vänta Ja. ja. Vadå? Men... Katt. Nej, du kan inte här nu. Hej då. Ja, ja. Eh, Ove Norberg han nappade direkt innan vi hann... jag han lägga upp den här. För 11 minuter sen kom man... greve Malcolm där och, och där kommer texten. Ja, man... Ni är advokat, i yrkesgård är en sorts parasiter på samhället. Eh, ja, vad ska man säga om den? Vi ja. minns ju vad Donald Trump så. Ja, man kan väl säga ja precis. Ja, det var väl så. Mm. Och, och Dessutom är det väl så här att målet med den här verksamheten och advokatverksamheten är främst vad då ja Främst egen nytta för det är ju likadant det som överallt annat. och så ska det naturligtvis inte vara när det är rättsvårdande inställning. <laughs> Nej det, är... mm. Mm. det verkar inte gå så bra för den politiserade rättvisan i USA. Det verkar gå helt åt helvete alltså. Ja och det ska det väl göra för rättvisan ska inte vara politiserad. Nej det verkar dumt. Militären verkar helt jättedålig om den är politiserad. Vi kommer ju till det, det kommer en återgubbe här som bara vräker ur politiskt Ja, politisk <laughs> Jaha. Ja. Men jag tänkte vi ska ta några stycken ur artikeln för det. Ja. Men tyvärr finns det också många dåliga ledare i branschen, advokatyrbranschen alltså. Och det är inte konstigt, vår bransch är som sagt full av individualister och många ofrivilliga ledare. Dessutom är intresse för ledarskap och förståelse för ledarskapskraft ofta låg. De advokater som har fått ledarroller är nästan alltid pressade i sina advokatuppdrag. Många använder sig också medvetet eller omedvetet av olika härskartekniker och då är de ju inte ledare om de behöver sånt alltså. Och, och som sagt om det är enskild vinstmaximering som drivkraft så, så känns det ju som att risken är för det första uppenbar då att den här advokaten verkligen gör sitt arbete för att tjäna pengar och då kommer man ju snart in på det där. Hur, hur, är det inte lättare då att man gör upp den bästa affärsdelen bakom ryggen på sina klienter alltså för att advokaterna själva ska tjäna mest på det här? Jo. Det verkar väl vara så. Men så va? skulle de aldrig göra? Nej. Nej. <laughs> ja, I, i, i advokatbranschen finns alltså gott av det, så om det som Louise Lennersten i sin nya bok chef eller rövhatt kallar just rövhattar, idiot eller skitstövel enligt Vicky. Eh, enligt är cirka 35, Viktioner är det, eh, 35 procent av alla i arbetslivet dagligen är utsatta för destruktivt ledarskap. Det finns inget som tyder på att den siffran skulle vara mindre i advokatbranschen, snarare tvärtom alltså. Enligt hennes erfarenhet här då. Och det finns enligt Lennersten två huvudkategorier av destruktivt ledarskap. Det aktiva och det passiva. Aktivt destruktivt ledarskap kännetecknas av en utåtriktad negativt agerande som genomsyras av orimliga krav. Bestraffningar, hot, men också trakasserier och direkt mobbing. Passivt destruktivt ledarskap är svårare att identifiera och förstå sig på. Ledarna kan vara frånvarande och oengagerade. Hen är ofta konflikträdd och det råder en brist på organisation. Ja, det där med naturligt ledarskap det är liksom inte modellen i de här sammanhangen av förklaringar själv. Inte modellen, ja. Det går inte alltså. Nej. Det, det, naturligt det... ledarskap siktar inte till enskild vinstmaximering. Så Nej. Sitter ja. En av de viktigaste sakerna för att må bra på jobbet. Ja, hur du. gott ledarskap. Jag menar det goda ledarskapet är än viktigare för oss som arbetar på advokatbyråer som ständigt lever under hög press och inte sällan med orimlig arbetsbelastning. Ja, jag vet inte. Är det kanske inget bra system det vi har haft? Nej. Inte. Nej. För alla ledare på advokatbyråer, även om det bara rör sig om en handledning i ett ärende, är medvetenhet i sitt ledarskap av avgörande betydelse. Det gäller för samtliga ledare oavsett personliga egenskaper och förmågan om att vara just medveten. Men faktum kvarstår. Kan man i någon mån vara klarsynt och se sitt eget beteende så finns det potential. Det finns potential i ledarskap i alla fall. Jag har många gånger när jag haft ledarpositioner på Stora advokatbyråer fått stanna upp och reflektera. Hur uttryckte jag mig i det där viktiga samtalet? Vad höll samtalet? Valde jag att ha det på mitt rum? Och var det så att jag satt lite högre på min stol än den som jag pratade med? Lät jag alltid personen tala till punkt eller avbröt jag i min iver att komma vidare? Talar jag vid något tillfälle bakom någons rygg? Hur bemötte jag mina kollegor i korridoren? Alla ledare kan göra fel och ett destruktivt ledarskap baseras inte på enstaka händelser. Lännersten beskriver det som att en person först övergår till att bli en rövhatt om hen konsekvent agerar i en särskilt dålig riktning. Ja, för enskild nytta i någon mån alltså. Och inte ta tillvara samhällsintressen. Nej. Yes. Hen saknar då både självinsikt och förmågan att ta in upplevelsen hos, hos de personer som hen har omkring sig. Ja, man kan ju säga att man känner ingen bättre än sig själv i alla fall. Det är helt säkert. helt säkert. Och, många känner inte sig själva. Nej, och har man ett visst självförakt och inte så jättepig på, på självbildsrevision, ja då blir det som det blir också. Så är det. Och utan självobservation överlag så blir det som det blir. Ja. Hur kan man då agera om man har en till chef eller ledare? Ja, det är ju lite olika saker, men ändå. Då. Ju bättre vi blir på att känna igen det dåliga ledarskapet desto lättare är det att sätta ord på och börja prata om det. Det är viktigt att hjälpa varandra. Och att säga från när någon går över gränsen. Är det för svårt att ta upp bristen i ledarskapet direkt med ledaren kan man gå till en annan person som man har förtroende för på arbetsplatsen. Och sist men inte minst, om du eller dina kollegor är utsatta för dåligt ledarskap på en advokatbyrå, känn ditt värde. Påminn dina kollegor om deras värde och sätt ner foten. Ta inte mer skit. Vi är alla medvetna om priser för att sätta ner foten, att det kan vara högt alltså. Men i längden betalar vi också för ett mycket högt pris, inte minst för med vår hälsa när vi arbetar under ett dåligt ledarskap sökte till en bättre advokatbyrå. För de finns. Pröva vingen vi och starta eget, eller gör som många andra, pröva ett annat yrke. Det där hade inte passat alls för några år sedan Nej, Nej det varit... eller prova ett annat yrke. Ja, men hur? Mm. Mm. Och det är alltså i dagens juridik mm. ja, här. Ja, och här kommer han säger Ove direktor. direkt ja. ja, Politiska militärer, ja. En annan grej som är ganska politisk det är väl Landsorganisationen som står utan ledare i krismöte inför kongressen. Och, och... Den är inte politisk, den är oberoende. Ja. Oberoende socialdemokrat troligtvis. Ja, precis. <laughs> Och Vid lunchtid öppnar LOs kongress och på programmet står val av en ny ledning. Men i sista stund har den föreslagde ordföranden Pim van Dorpel hoppat av. Ja, och det blir krismöte här på förmiddagen då. Det är jätteallvarligt säger pappersordförande ordförande Pontus Georgsson till Arbetet. Han var en skräll när han presenterades av valberedningen på så sent som förra veckan och på lördagen var det tänkt att Pim van Dorpel skulle ja, väljas in som ny lo där som Stefan Löfven en gång var. Han var inte heller politisk. Nej. Mm. Eh, av kongressen som drar igång idag i Stockholm. Men på torsdagskvällen kom beskedet att han står inte till förfogande längre av privata skäl. Mm. Och nu på förmiddagen innan kongressen inleds hålls ett första möte e e lo i emellan för att lösa den uppkomna krisen. Nu får valberedningen under ledning av Thomas Witt. Jaha, <laughs> IF Metalls vice ordförande, det är, om det är uppenbart att eh, schemat riskerar att spricka men kongressen håller på till på måndag så det finns lite extra betänketid. Det är klart att det blir ganska bråttom sånt här ska ju inte skyndas på egentligen Det är väl som det där med folkomröstningen det ska väl förberedas antar jag Ungefär tror ja. ja. Och det är ju lite ovanligt med att sånt här brukar vara väldigt väl förberett. Ja det är något annat nu. Det är det annat. verkar som att man är nära och det verkar som ett skifte på något vis. Det verkar som att ett krull. Ja kanske till och med står det på krönet. Nu ska den på andra sidan. Ja, bara att den okände ja, okänd, eh, van Derpel, eh, vice ordförande i det lilla förbundet Hotell och restaurang nominerades från början antyder att valberedningen inte haft ett så lätt jobb att skaka fram en ny ordförande. Och, och det är inte bara en ny ledare som ska väljas. Eh, hela den gamla LO-ledningen bestående av fyra personer hoppar av samtidigt. Ja, oh. Ja. Hoppla, när, ja, när en helt ny fyrklöver ska väljas kan ett avhopp påverka hela sammansättningen. Men hittills har ingen av de övriga tre velat kommentera. Övriga föreslagna till LO-ledningen i IF Metalls avtalssekreterare Veli-Pekka Seikelä och Louise Olsson, vice ordförande för Elektrikerna och Jessica Leiding, förbundssekreterare för Kommunal. Mm. Ja, det verkar ju vara dramatik här nu. Då. Det verkar vara stressigt där i. Det... Mm. Ja, det, strä... det, det verkar ju sträcka sig ända bak till ja, fackföreningarnas start liksom. Där. Födelse. Ja, mm. Det där det har vi varit inne på förut. Ja, men det är ju bara så om inte, vall... om inte arbetarna själva hade kommit på att de var tvungna att starta så hade ju arbetsgivarna tvungna att göra det åt och... mm. det. det... Mm. Ja. Och, och jag menar att, att, att... Att den här rörelsen inte skulle ha blivit korrumperad och infiltrerad i det här systemet. Kom igen nu! Heller. Ja, faktiskt. Ja. Men kommer det, det kommer du också ja. ihåg? Du kommer ihåg det bättre än vad jag. Gjorde, men det var ett jävla, lihan, ja, han kallades sig Sveriges Hoffa, den här klassiska bilden. Ja, Eriksson, bort, där, ja. Det. Ja. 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 Men på den tiden gick det ju klart. Det mm. valsade runt lite i pressen. Mm. och sen var det bra sen var Ian gjorde en ganska så intressant notering här angående lo Ellos Ja, LOs logga där. Alltså, det är ju bara att vrida, liksom... Ja, inte ett kvarts varv, men i alla fall vill säga, en bit ner så att den där visan skulle peka åtta. De motsvarande, det blir ett kul. Ja, faktiskt. Mm. Eller inte mot inte mot, mer, mer mot fem, då, va? Ja, mot Sols, alltså. Det är höger sidan på Mot... Nej, på vänstersidan. Ah, ja, ja skitnära. Mot, mot Sols, i alla fall. Mm. Det är inga, inga problem att vrida det där lite grann, så att det blir ett kul. I alla fall. Så, så. är det ju. Mm. Så är det, faktiskt. Ja, det är ju lite speciellt, det får man säga. Mm. Ja. ja då kommer vi till den här äh, jättekonstiga in med diskbänken nu, ska börja jag. Och det, det handlar om en amerikansk... eller jag vill säga, en, en NATO-chef alltså en militärchef. Alltså. Chef... Jo, Det står så konstigt också. Han är formellt Natos högste militär. Ja. Har, finns det någon informell jävel som är huvudskrälle? Vad fan är det för snack? Ja, hur skulle det kunna bli så? här? Mm. Det är märkligt. Ja, det, och, om amerikanska överbefälhavaren till exempel kom in i bilden i det här så, så kan man väl säga att Jo, han må ju vara formellt sett den högsta, den här, men det är tamme fan inte han som bestämmer. Nej, han har ju nu är helt klart. I USA, ja. Som har mer influens, helt enkelt. Mm. Större impact. Trots att han är här holländare. Han är rolig. Mm. Robert Bauer. Ja, Han är formellt sett högst upp. i Mm. Mm. Men i, verk Omälj. i verkligheten så är det ju då den amerikanska överbefälhavaren mm. som bestämmer allting hela tiden. Vem det nu kan vara i sådana här tider. Mm. Vår världsordning står på spel i Ukraina och Nato måste göra mer för att förhindra en rysk seger, säger chefen för Natos militärkommitté amiral Rob Bauer. Vi måste gräva djupare. Lagren är inte tomma ja, ännu. Säger han. Jag får man Men... bedöma honom Ja, den nederländska amiralen Rob Bauer är formellt Natos högsta militär. När det möter honom under ett besök i Stockholm är hans budskap politiskt. Politiskt militär eller? Var det inte just det som? sa? Ja. <laughs> det är dåligt! Jag vet inte. Men det kan vara så ja. som vi sa alltså. Jag ja, ja. ja. Han larmar om att hela världsordningen står på spel i Ukraina. Oj vojne. Det har, mm, har rätt i. Ja, om Ryssland vinner, då tillåter man en starkes rätt. Då vinner straffrihet över ansvarsutkrävande. Ja, de kan väl leva en ansvarsfrihet som i Sundsvall? Det ja, verkar ju fungera där på illus. alla sätt och vis. Liksom. Ja. ja, då måste vi förhindra annars, är, det måste vi förhindra alltså. Eh, annars äventyrar det vårt sätt att leva, våra öppna samhällen, vår förmåga att en gång var fjärde år få bestämma över vilka som ska styra. Mm. Med, nuvarande... Ja. med nuvarande beslut tar det enligt Robauer minst ett år att öka produktionen av ammunition och vapen till Ukraina. Så mycket att landet kan mäta sig med de ryska anfallarna. Eh, det är inte bra nog anser han. Det... Därför behövs fler donationer och mycket högre produktionskapacitet i försvarsindustrin. Ja. Är det någon ja, som inte fan, begriper vad det är? Ja, <laughs> blås på! Ja. ja, blås på fan. Ja. Mm. Det är liksom konstigt. Alltså. Mycket högre produktionskapacitet behöver vi. Alltså. Folk måste förstå att vi inte kan tillåta Ryssland att vinna för det skulle ha en genomgripande effekt på vårt sätt att leva. Ja, vi, har ja, gjort, vi har gjort ett ja. fantastiskt jobb med att hjälpa Ukraina med vapen, träning och ammunition, men till sist blir botten av tunnan synlig. Eftersom de flesta av oss inte startade från fulla, utan från halvfulla lager, säger han och tillägger att beställningarna som gjordes för några år sedan nu har de levererats till många NATO-länder och en del av det kan doneras till Ukraina. Vi måste ta större risker med vår egen beredskap. Det är ett budskap som jag har till försvarscheferna. Som Natos högsta militär, är du inte orolig för att tömma lagerna för mycket? Tänk om Ukraina skulle förlora trots allt? Ja, det är ett stort om. Uppgiften är inte att, tillåta Ryssland, är att inte tillåta Ryssland att vinna. Det är 50 nationer som stödjer Ukraina, inte bara NATO-länderna, men vi ska förstås ha en professionell diskussion mellan militär och regeringar om hur stor risk vi kan ta i det här. Om ryssarna förlorar i Ukraina minskar hotet mot oss. Då kan vi tillåta oss att vara mindre förberedda. Ja... Ryssland fruktar något mycket kraftfullare än vapen, nämligen demokrati, menar NATO-amiralen. Ja, det, det är ja, ju lite konstigt. Stjärnan, alltså. Ja, den är riktigt bra alltså. men, men Ryssland tar mark just nu och i östra Ukraina. Bekymrar inte det dig då? Jo, det tar lite, men om man tittar på vad Ukraina tog tillbaka under försommaren 22, vilket var 50 procent av vad ryssarna ursprungligen tog, så är det bara skärver som ryssarna tar nu och det betalar ett mycket högt pris för dem. Robauer säger att NATO-länderna redan har slösat bort två år på den gamla tron att det går att bedriva militärt försvar baserat på just in time leveranser från försvarsindustrin. Han pekar på hur illa den tanken passade sjukvården under pandemin och säger att den passar ja, försvarsmakten lika illa. Han vill att NATO-länderna och vapenindustrin ska göra en motsvarighet till vad läkemedelsindustrin, EU och flera regeringar gjorde under pandemin. Och det kan man väl säga att de gör. Mm. De exponerar sig själva för vad de är. Absolut. Ja. Det här är en makalös Ja. De la mycket pengar på bordet och sa utveckla ett vaccin nu. Inte imorgon, utan nu. Enorma pengar var det bästa incitamentet för den privata sektorn. Ja, och jag tror att vi kan göra om det med försvarsindustrin. Men vi behöver mer fokus inom politiken för att kunna klara det så att vi verkligen kan hysta upp mycket strålar, alltså. Mm. Svensken måste svält, svälta ordentligt för försvarsindustrin. Mm. För det är ju dessutom politikerna som avgör det här mm. De bestämmer över pengarna och ekonomin. Ja, det är inte bankerna. Nej. <laughs> ja, om kontinentalplattorna skiftar på ja, jorden, ja. så får man jordbävningar och om maktens tektoniska plattor skiftar får man krig. Det är vad som händer nu, säger Bauer. Mm. Just. Ja. Å andra är... sidan, makten har haft makten länge och den har för krig oavbrutet. Mm. De flesta har inte förstått det, bara. Nej, det är ju det. Men han, men han kanske har förstått det? Ja, det kan man mycket väl ha förstått. Det mm. Det går ju att tolka in minst två meningar av enda bokstav han slänger ur sig. Här. Ja. Inget av Rysslands... Ja. Ja, Ukraina... Stegiska Ukra mål har uppnåtts i detta krig. Hur fan vet han det? Ja, jag vet det. Har de ringt han och talat om? Du vill ja. Mål. ja, okej, då ja. Det. Han är övertygad om att Ukraina kan vinna om landet bara får stöd alltså. Ja. Det, det är ju jo, lite speciellt. Får de stöd av Ryssland så vinner de ju. Ja, det kan man ju säga. Mm. Ja. De har fortfarande inte Kiev och de har fortfarande inte Donbassregionen. Nej. På många sätt har de misslyckats och det är helt naturligt. Eller det är naturligtvis inte bra för hemmapubliken säger Rob Bauer. Hemmapubliken ja. Han är värre än Basikivi för fan. Ja. Han, satsar som lika... han satsar på en karriär som sportkommentator han också efter det Ja, men det kan jag faktiskt. Ja. Han menar att Rysslands tal om ett hotfullt NATO är de ryska ledarnas bortförklaring. Om vi verkligen var ett strategiskt hot mot dem hade de väl reagerat annorlunda på Finlands anslutning i april 2023? De flyttade inte en soldat från Ukraina till gränsen mot Finland. Inte än. Det beror på att ryssarna vet att vi inte är en offensiv allians. Vi angriper inte Ryssland, säger han. Äh. Vi, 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 mm. vi ser en ändrad maktbalans mellan Kina och USA. Det beror på att USA inte reagerar vid några kritiska tillfällen. Det var i samband med Rysslands invasion av Georgien 2008, annekteringen av Krim 14 och med kriget i Syrien, säger han. Vi ser alltså, ja... Det är ju jättekonstigt alltså. Den verkliga anledningen till att Ryssland anfallit Ukraina stavas enligt Robauer demokrati. Han menar att maktens kontinentalplatta just nu rör sig i världen och att kriget i Ukraina blir, avgö blir avgörande för de auktoritära länder som Kina och Ryssland ska kunna göra om världsordningen. Ja. Resultatet av kriget i Ukraina kommer att avgöra världens öde, säger han. Och, och Bakom Ryssland ser han Kina, ett land som säger vara neutralt i kriget. Ryssland kan inte stödja sina militära ambitioner ekonomiskt men Kina kan. Ryssland säljer sin själ i princip till Kina. Jag tror att de kommer att ge Kina nästan gratis gas och olja. Ja, vem vet om världsmarknadspriset egentligen är? Om inte det är kanske är lite upptrissat för att svälja lite valuta. Jag vet inte. Det skulle kunna vara så. Ja. Men jag vet inte. Ryssland får en hel del varor med dubbla användningsområden tillbaka från Kina, vilket kan stödja rysk krigsekonomi. Fakta för Natos militärkommitté då är att organisationens högsta militära organ har i uppgift att ge råd till Nordatlantiska rådet, Natos högsta ledning i militära frågor. Kommittén leds av den nederländska amiralen, amiralen Rob Bauer, alltså. Mm. Världes Ryssland övrig. får en hel del varor med dubbla användningsområden. Det är kylskåp med chip till raketer i. Mm, mm. Ja, det där var konstigt. Ja, <laughs> det där är inget styrketecken för den djupa staten och NATO. Och, den och som sagt det, det där med politisk militär. Ja. I Svenska Dagbladet i tisdags så var ja, Sverigedemokraternas största problem partiets ögonkänneri av en Henrik och, och Den delade inte jag. Mm. Jag visste att Jimmy Åkesson skulle komma till Sundsvall på onsdagen. Onsdagen. Mm. Och Det då var ju väldigt konstigt, det här med, med, med ja, de här trollfabrikerna. Jag visste att det att sig Sundsvalls en no ja Ledaren för Sundsvalls Sverigedemokrater dessutom var det. Ledaren och, och, för oppositionen. Jag. Ja, han hade, ja, han, han hade något jävsproblem med, med frun också tror jag. Som satt i någon, annan, någon nämnd och sådär. Det verkar ju precis som att man hade satt i system och sitta och dela ut ansvarsfrihet till höger och vänster i Sundsvall. Och det visar sig att det verkar vara så alltså. lite praktiskt. Ja eller hur. För de inblandade. Ja, de kan inte ha satt i system. Här. Nej, nej. nej. Ja. Det blev så. Men och, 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 och den här rötan i ja, Sverigedemokraterna. Där. Det verkar konstigt. Kanske den har varit liksom en del i det här och det har det gått ut på att lyfta fram det. Där på något vis. Det skulle kunna vara så. Ja. Det framstår mer och mer som det. skulle kunna vara så. Kan man ja. säga. Men, men överlag kan man väl säga så här att det naturliga ledarskapet i Sverigedemokraterna är, är minst lika dåligt som i de andra partierna. Det är lika frånvarande det som överallt annars. Ja. ja. Mm. och Därför tar vi den här idag istället. Det stora problemet med Sverigedemokraterna med Kalla faktas avslöjande då är inte trollfabrikens produktion utan eh, att det spelar ja, in bilden av partiet inom svensk politik. Ja, så som de mesta ögonkännarna, eller värsta, ska vi säga. Och det funkar det är väl bara ett annat sätt att säga att de är mest populistiska? Eller? Ja, jag vet inte. det funkar alltid att vara sa ju en gång Erik Almqvist till kompisarna på den här kända järnrörsfilmen. Det var efter att de gett sin version av kvällens händelser till polisen om vem som angripit vem i skandalen som var en av Sverigedemokraternas värsta. Hur kommer det sig att Kent Ekeroths infilmade film hamnade i medierna? Var inte det konstigt? Har jag alltid tyckt var lite lustigt. Mm. Det är hände ju innan jag började intressera mig för sådana här saker. som... man mm. kommer när gör. Ja. Ögonkänner, Ögonkänneri är bara leverera rimligt beteende när en högre makt ser på. I Kalla fakta Andra del visas beteendet upp igen. Kommunikationschefen Joakim Wallenstein säger en sak i offentligheten och en helt annan när han inte vet att han filmas. Ja, det är klart, och... han är ju politiker. Ja. Men det ver verkar på något vis som om han skaffar sig ett t -t tomskal. Alltså. Mm. Det är lite det grann jag... som, det var, som Torsten Nothin sa. Han älskade socialdemokrati och avskydde socialdemokrater. Ja, men. Mm. Det, på, alltså det, ja, det påminner lite grann om Folklistan, en tomlåda. Ja. Konstigt. Fast den är ju äldre då. Mm. Faktiskt alltså. Ja. Och sen vad det gäller de här trollfabrikerna. Jag såg det när det blev... Okej, jag jag står fast vid det. Alla jävla politiska partier är trollfabriker per ja. definition. visst. Så ja, är det. Och det finns viktiga frågor att ställa SD till svars för när det gäller de konkreta exemplen på innehåll som skapas som rasism om tonen mot politiska motståndare som inkluderar samarbetspartierna och Moderaterna, Kristdemokraterna. Ja men då vill det bara förbjuda sådana hate speech liksom. Liksom. Mm. Det är redan förbjudet med hate speech. Ja. Mm. Det Back. blir hets mot folkgrupp då. Mm. Kan vi ha partiindelningar som grund till det? Ja det tycker jag, det låter ja. Väl fungera. Ja. Det blir intressant att se hur tidavtalets paragraf om hur samarbetspartierna bidrar till ett gott samarbetsklimat genom att uppträda med värdighet och tala respektfullt om varandras centrala företrädare. Rimmar med det som avslöjats, det är ju konstigt alltså. Men, men frågan är om väljarna är totalt oviktiga sådär? Eller kanske är det så, så att man ska kommunicera väljarna på ett sätt som ger en så rättvisande bild som möjligt av här, verkligheten. Jag hade du inte att Det måste ju vara allas bästa år. Ja, faktiskt. det måste det fan vara. Till och ja. med de, de som tycker emot det. Det är faktiskt deras bästa också. Mm. Men jag, jag såg ju på Margaret Taylor Green, va? Jag heter hon inte så? Mm. Margaret. Hon no, no, är amerikanska. Ah, och hon fräste ju av en färgad kvinna där ordentligt och, och, och sa liksom att det beror på att hon har så jävla långa lösa så Därför ser hon inte när hon läser, så hon läser fel hela tiden. Alltså. <laughs> <laughs> så uttryckte hon sig. vad var fan lite tjusig. <laughs> Uh -huh. Ja, finns på gate Den ligger på gate på bandet nu. Ja. Mm. Och, och ja, som sagt, Problemet är ett exempel på när medlemmarna i Tidöpartierna får ta stryk enligt Kalla fakta och när dock-versionen av Kristersson talar om den nya könstillhörighetslagen. Men det är alltså ett klipp från SVTs politiska satir. här Är statsministern emot att public service driver med makthavare? Ja. För att ha satsat så mycket resurser och byggt upp så mycket hype kring den andra delen är det lätt att känna en viss antiklimax över de få konkreta exempel kan alla fakta för fram. Mm. Det är nog mera, handlar nog mer om, om kommunikationsklimatet. Där. Ja. Visst. Det, det, det verkar vi komma fram till i alla fall. Men SDs kommunikationschef är desto bättre på att skapa en odefinierad oro när han skäller ut medarbetare som lämnat in datorn på service. Wallerstein beskriver innehållen som potentiella första nyheter och Hunter Bidens laptop. Ja det kan ju vara så att man måste städa Sverigedemokraterna rätt ordentligt. Det kan vara så du. Helt klart. För... Jag tycker alltså när de drar en liknelse med Hunter Bidens laptop. Nu är vi fan ute på... Mm. Mm. Den, den kanske redan är avlyssnad de här laptoparna alltså. Så. Det vet man ju aldrig. Nej det vet man aldrig. Kanske till och med. <clears throat> kanske till och med det och... Ja det kanske det kanske. Ja. Man vet inte. Nej det vet man aldrig. Den mest generösa tolkningen är att Wallerstein är en skrävlig reklamare. som översäljer sina egna förmågor. Men man blir väldigt nyfiken på allt som inte avslöjats, eller vilka som vet. vad. Programmet antyder att som själv har koll på vad kommunikationsavdelningen sysslar med. Oh. Ja, Det vore la fan om man som partiledare inte har koll på vad kommunikationsdelen sysslar med. Man kan, ja. man kan tycka så också. Man kan tycka så. Ja, Jag tycker ja, så. Ja. Jag kan det. Ja, jättekonstigt. Oppositionen kritiserar alltså Sverigedemokraterna men nu har även regeringen börjat reagera. Samtliga partisekreterare kallar det ett möte där det, ja, kanske det svaga och fluffiga ska diskuteras. Hur vill vi att övertygelse och påverkan ska gå till i en demokrati? Ja, ska det ha med verkligheten att göra eller inte? Ja, vad sägs som en så rättvisande verklighetsbeskrivning som är möjligt? Ja. Och sen behöver man inte fundera med, Sluta ljug, sig ja. som det är för fan. Ja. Så behöver du inte fundera. Ja. Är det en bra norm att det finns en tydlig avsändare på politisk kommunikation? Jag vet inte liksom... Avsändaren? Är det budbäraren, pianisten som är frågan alltså? Det är, det är liksom inte själva innehållet i sak som är frågan. Sakfrågorna är nej. mindre viktigt. Nej. Och det, det, är, det är ju inte för politik eftersom det enbart är till för att dölja en enda sakfråga egentligen. Ja, verkligheten. Ja, ja mm. visst. Men mm. montärmekaniken ja, tänker jag mest ja. Det är ju det de döljer. Mm. Det är det de aldrig adresserar. Det finns alltid en e Sverigedemokrat rabatt på skandaler och väljarna tycks aldrig reagera. Kalla fakta har bara visat vad alla trodde att de redan visste, särskilt inom den politiska klassen. Vad är det som står där egentligen? Står det att det här är likadant i alla partier eller? Man skulle kunna ta det så. Jag skulle bli väldigt förvånad om det inte var det. <laughs> Menar du Likadant i alla partier ja, mm. De är ju trollfabriker per definition. Mm. Att det som säger det här ligger i stora problemet för SD, att de som säger att det aldrig går att lita på det SD säger, de får vatten på sin kvarn. Det spelar ingen roll vad som står i partiprogrammet eller vilket ord som partiföreträdare använder. När det kommer till SD ska du lyssna till din magkänsla om vad du tror på, eh, vad tror partiets egentliga agenda är för någonting. Och, och då kan man väl säga att det blir en kommunikationsfråga för SD då, att adressera de problem som i verkligheten ligger till grund för den utveckling vi ser i vår omvärld. Och det är ju det som är det häpnadsväckande att de inte har gjort det alltså. Mm. Politik är ju i mm. grund och botten kommunikation. Men jag, jag Men vad, vad, är, vad, vad är politik utan kommunikation? Ja det kan man fan fråga sig. Men jag, jag, skulle, jag skulle säga eh, någonstans i det här att man har varit medvetna om att man har en Kajsa situation situation alltså Man har vad man har. Några måste ju ha räknat ut det här och några måste ju ha initierat det här för att det ska så att säga, stöpas om till någonting annat med tiden. Det är ju liksom inte så trovärdigt. att Man kan säga att de är jättebra för det republikanska partiet. Fan, halva republikanska partiet är ju helt jävla värdelöst. Liksom. Ja, det är rhinos. liksom. Minst halva. Ja. Ja, och för partiets kärnväljare är det här inga problem, i alla fall det större problemet blir för en regering som sagt att detta är ett annat parti som mognat då och som man kan samarbeta med. Kanske måste Kristersson, Bush och Persson ryta från ordentligt om inte Annars så för demokratins skull och, ja, och så för sin egen naturligtvis. Lägga och slå handväskorna i bordet ja, alltså. Ja, Statsminister... ja, ja. Mm. Statsministern krävde att st ledaren skulle svara på frågor. och som svarade med en monolog på Youtube. Det var ingen pudel utan en hård attack. Ja, den där såg jag och då tänkte jag nu ska vi vänta här för nu händer någonting. Mm. Och det gjorde det. Mm. Han säger att partiet aldrig kommer att svartmåla eller att sprida desinformation. Nej, man kan ju skylla på invandringen hur mycket man vill och låta bli att tala om de som skapar migrationsrörelsen och av vilken anledning man gör det och så vidare. Det, det kan man göra hur länge man vill men man blir ju också därmed också sedd då, eller betraktad som antingen imbecill eller genomrutten. Mm. Mm. Mycket många gånger är ju fan synonymer alltså. Ja, det är ju ganska implicit att vara ja, Kalla fakta ingår enligt partiledaren istället i en vänsterliberal konspiration för att få ner SDs valdeltagande i EU-valet. Och, och, så nu har partiet en passande undanflykt om man, som partiet brukar misslyckas i mobiliseringsval. Jag vet inte liksom, val, det här valen som vi har, mm. är, är det liksom helt är inte de förberedda? Då? Jo, jo, annars kan de inte genomföra. Nej, men, men det är väl så. Mm. Ja. Och, och tur är väl när omständigheter kommer till förberedelse? I hög grad. Ja. ja. Nu har givetvis TV4 klippt ihop sin värsta anklagelseakt. Vem vet vilka andra arbetsplatser som kan ha problem med sin jargong i en demokrati? Med yttrandefrihet måste även osmaklig politisk debatt tillåtas. Om man inte tror att Sverigedemokraternas kommunikationsavdelning helt saknar mänsklighet har de givetvis också gränser för vad som är för mörkt och för radikalt, för hatiskt. De gränserna behöver bejakas, inte förflyttas och konkretiseras om Sverigedemokraterna ska kunna vara legitima deltagare i demokratin. Det kan låta vansinnigt naivt eller som kommunikationsavdelningens värsta mardröm. Dessa självutsatta mem-lords måste helt enkelt gå på värdegrundskurs. Och, eh, det kan man ju faktiskt säga att, att en eh, kritisk självutraktelse handlar om värdegrundsfrågor. Alltså. Känslogrundande värderingar. Alltså. Värdegrund. Mm. Det är ganska likt känslogrundande värderingar. Man känner, hör, ja. ja, hör nästan Man hör det nästan. Mm. Ja. Eller så får Sverigedemokraterna stå ut med att inte ses som modiga sanningsägare. Man kan inte ta bort ett. Ja, S Utan rikets halaste ögontjänare. Ja. ja, det kan man säga som man vill. Alltså. Mm. Ja. Och ja, det, det är ju liksom rätt så dramatiska grejer. och, och vi försöker väl lyfta det här för att få... Nu är vi på 40 000 fot då och flyger. Och, och det är tillräcklig höjd, vi har tillräcklig utsikt. Så vi får titta lite på toppdelarna, så här, i vad som hela tiden händer. Och, och det är klart att... Eh, nu måste man också för, börja förstå vad, vad, vad finns i andra länder? Hur ser det ut då egentligen? Och, och svensken är gemen när det gäller Geopolitisk analys. Det är ju kanske en, det är en skrämmande... Inge, ingen nej. nej, Men det är en skrämmande företeelse helt enkelt. Ja mm, visst, det kan man säga. Det, det är rätt och långt... jag kastar inga stenar om någon tror det, för jag har satt det länge själv. då ja. geopolitik? <laughs> ja. Och idag i Svenska Dagbladet så har man då lagt upp det här på anmärkningsvärt sätt faktiskt. Maktkarusell runt Putin. Machiavelli i systemet. Törsten alltså. Mm. Och det ska man tänka till när man läser det här. En tros trosbestäm... valresultat valresultatet, en annan kallas för Putins bankir. Vilket är männen... Vilka är männen runt Rysslands president efter ommöbleringen i toppskiktet där? Och Det mest kända hittas inte i den innersta kärnan. Nej, Han kanske står lite utanför av någon anledning. där. Av någon anledning, mm. ja. Mm. Så kan det ju vara. På Sovjettiden kallades det för kremlologi. Konsten att utifrån ett väldigt tunt informationsunderlaget försöka resonera sig fram till vad som hände innanför Kremls tjocka murar. Och till det ska man lägga att det var nog mer läckor i Kreml än vad man vill, ja, ja, erkänna helt enkelt. Ja, visst. Mm. I, i, idag vet vi nämligen mer nu i alla fall. Mm. Och är, det någon, är det något av en gissningslek så, ja, det är i alla fall det också. Att, att ranka männen i presidentens innersta krets förklarar Maria Engqvist, Rysslands analytiker på Totalförsvarsforskningsinstitut. De här som gör utredningar åt Säkerhetspolisen om, ja, Rutten demokrati och ja. Mm. Mm. Den ligan. Ja, ja. Jag gissar att hon, inte, ja, gissar att hon eh, i alla fall inte kan uttrycka att hon gillar mig. Eh, sen, oavsett om hon sen gillar mig eller inte. Så ja, ja, han, ja. Nej, men officiellt kan jag Nej, ja, Men så kan man nog inte säga. Mm. Ja, men det är sandvis... När de skriver så här, idag vet vi mer, ändå är det något av en gissningslika att ranka män i presidentens innersta krets. Mm. Men fan, varför ska jag ens läsa i dina gissningslekar? Ja. gissningslekar? Mm. Varför skulle jag vilja göra det? Du sitter och gissar. Mm. Men det kan jag också göra. Ja, men man, kan ju, man kan ju spjälka i texten lite grann, för den är ju skickligt skriven och förmodligen av ett AI då. Jag förmodar att den är det av en i de här Ja, tiden, ja. Det, det kan man säga. Hon lyfter alltså fram då, lite olika saker, Men det är otroligt svårt i alla fall och det är, inte mycket, som, det är mycket som inte syns så vi kan sitta och gissa hur mycket vi vill kring vilka som för ögonblicket har presidentens uppmärksamhet. Man måste vara ödmjuk inför uppgiften, säger hon. Hon lyfter fram det som går att slå fast, då, sägs det här då. De flesta i Putins närhet har följt honom länge och alla oerhört lojala. Och, och om de inte var lojala mot Putin skulle de berätta det för henne nämligen. Ja, så är det faktiskt. Ja. Och inte minst för Putin också. Ja, precis. Mm. Först till henne och sen till ja, Putin. Ja, precis. Alltså. Och flertalet sitter i de nationella säkerhetsrådet som leds av presidenten då. Och, och Sjöj, han, han åkte ju ut där och sa man i svenska tidningar. Men det som utlöste det här då, maktkarusellen, det var Sjojgus, han sparkades i söndags alltså. Sjojgu blev försvarsminister 12 och har, har i många år beskrivits som en av Putins allra bästa vänner. Eh, inte minst på grund av deras gemensamma semestrar som de har skickat ut bilder ifrån. Mm. För det antar jag att de... Ja, de eller var det, är det medierna som har letat upp dem där ute? I, Ja, jag är inte säker på vilket, men i alla fall. Mm. Men att hans aktie fallit i värde blev tydligt när han istället utsågs till sekreterare i säkerhetsrådet, alltså under presidenten. Här. Ja, nådde sitt bäst före-datum för länge sedan och har inte levererat så bra i Ukraina-kriget. Men han är lojal och det trumfar ofta kompetens. Ja, man kan väl säga så här, utan lojalitet så kan du ha mycket kompetens som helst. Så är det ju. Mm. Verkligen. Man kan väl säga mm. så att Utan lojalitet och för mycket kompetens då måste man fan hantera dig. <laughs> ja. ja, men det, det, det är väl lite grann det jag menar. Alltså, jag tror att AI har tänkt där. Alltså. Ja. Och, och som sagt, och, och hon har följt Rysslands militär och politiska utveckling länge, säger man. då. Och det kan väl vara sant att hon har gjort det, men med vilket syfte börjar ju framstå som lite oklart alltså. Att sparka snett neråt är vanligt, det hände även för Dimitri Medvedev. Eh, det görs för att det inte ska se ut som en förnedring, men det är det. Är, hon vet alltså att de känner sig förnedrade nu alltså. hon har koll. Hon är bortisk som få. Och det är inte så att de tycker att de arbetar för Rysslands Bästa och, och är det så att ledningen bedömer att nu får du sitta här istället och göra det här. Mm, så det gör, gör bättre nytta här tycker ledningen. Då, då, ja. Ja, då får man antingen ta det eller så får man säga upp så här. Ja men så. Ja. Men det verkar inte riktigt som det är så hon tänker alltså. Nä. <laughs> uh, det, det som ändå mm. talar för att Sjojgu inte helt annat i frysboxen är att hans företrädare i nationella säkerhetsrådet Nikolaj Patrushev också räknas som en av Putins närmaste och att posten ses som tung. Alltså. Uh, även Nikolaj Patrushev fick också nytt jobb då, han fick det i veckan. det Efter två dagars ovisshet meddelade Kreml i att han blev presidentens assistent med särskilt ansvar för skeppsbyggnad. Intressant faktiskt. Mm. Lite nuddat detalj. Mm. Ja, de tänkte på oss kanske. Mm. Patrusjtjov som efterträdde Putin som chef för säkerhetstjänsten FSB 1999 har suttit som sekreterare i säkerhetsrådet sen 8 då. Inte heller han är helt ute i kylan, trots petningen. Något som tydliggörs av att Patrusjevs son samtidigt steg i graderna. Dmitrij Patrusjev, som tidigare var jordbruksminister blir vice premiärminister i regeringen och det ser sånt som någon som Putin kommer att satsa på i framtiden. Och, och Vaino och här, han ja, bestämmer valresultatet. Ja, president, han är chef för presidentadministrationen, Anton Vaino. Han är lojal teknokrat och fa farfar styrde det sovjetiska Estland. Vaino har arbetat för presidenten sedan det tidiga 2000 talet och i praktiken den som beslutar med hur stor marginal. Putin ska vinna presidentvalen. Jag fick en känsla när jag läste det där att är det så det går till här i Sverige? Ett uttal man kan fundera lite, för det är nog inte det namnet som avgör så. Men... Så, så. Ja men att det verkar vara liksom rätt riggat. Rätt riggat? Ja. ja. men ja. Skulle det vara minst riggat i det här landet som är vaggan till all skit i lever i då? Ja, det vet inte jag men jag, ja. jag blir så osäker på det här förstår du. Ja, jag ja, så ja. Residentadministrationen Presidentadministrationen har en framstående maktposition. De sitter och bestämmer valresultat i de olika regionerna. Sen är det upp till de lokala myndigheterna att leverera just de siffrorna, säger Enkvist. Ja, Det är så demokrati fungerar i Ryssland. Mm. Undrar vad Engqvist säger när valet i USA blir Ja. allmänt. Ja. Att de kommer säga så mycket i framtiden. Nej. Det finns många grupper som runt Putin och svävar runt Putin. Och det är mycket Machiavelli i systemet, fortsätter hon. Som underhuggare handlar det därför ofta om att gissa sig till vad presidenten vill och sedan leverera och hoppas på att det blir rätt. Jurij ja, Kovaltjuk har en datja till Putin så utanför Sankt Petersburg och kallas ibland presidentens bankir. Han är affärsman och där och sägs vara den Putin spenderade mest tid tillsammans med då presidenten valde själv isolera sig under pandemin. Men man kanske ska ha någon nära sig som begriper systemet rätt bra. Det underlättar ju om man nu vill motverka eh? ja. ska man ta eller... det. till och med om man vill medverka i det är så sätt. Ja. Det där är ju konstigt. De båda delar intresse för historia och besattheten att återgöra Ryssland mäktigt. Ja. Det där sista men Ja, men va, va, jag vet inte. Va, är det kanske så att man inte vill att andra makter eller krafter ska utöva inflytande på Ryssland och i Ryssland. Det kan ju vara så, för det är så, så tänker nog de flesta länder att de vill nog inte ha för mycket utlandsresor. Nej. nej. Mm. Men det, det ja. ja, det kan man tänka sig faktiskt. Mm. Ja, och den ryska journalisten Mikael Zygar som bland annat skrivit en bok om Krems inre cirklar har kallat Kowalczyk för nummer två i dagens Ryssland. Bland Putins hittar vi även bröderna Rottenberg, Boris och Akadi som växte upp med Vladimir Vladimirovitj i dåvarande Leningrad. Och, och det är under hans styre som de har blivit rika. Och man kan nästan säga att det kan nog vara fördel att göra några rika i den meningen av just den anledning vi har beskrivit. Inte bara fördel utan en ren nödvändighet. Det skulle man kunna dra det till faktiskt utan att skämmas det minsta. Ja. Och, och ja, Putin har sin bakgrund inom KGB och idag, än idag omger umge, han sig gärna med eh, Siloviki, starka män från säkerhets och underrättelsetjänsterna. Två av dem är Sergej Naryshkin och Alexander Bortnikov, chefer för utrikesspionaget SVR respektive den inrikes säkerhetstjänsten FSB. Båda kommer från en krets som har följt med Putin från Sankt Petersburg. Något som inte hindrar presidenten från att offentligt när ruskin under krigets början. Tala öppet, Sergej avbröt Putin, SVR-chefen, under, under ett av det nationella säkerhetsrådet möten som sändas på TV. När ruskin börjar stamma vet uppenbarligen inte vad han ska säga. Innan han sist får ut sig att ha stöd förslaget att göra Donetsk och Luhansk, Luhansk de delar av den ryska federationen. Ja, Kameran visar hur Putin ler, skakar på huvudet och säger att det inte är vad mötet handlar om. Presidenten ser ut att njuta av situationen. Finns det egentligen några personer som står riktigt nära Putin? Nej, det tror, jag tror inte det, säger hon från FOI. Inte så, så som vi skulle definiera det. Det här systemet helt, har en helt annan logik. Det är ensamt och kallt eh, eh, på den där presidenttoppen, säger Rysslands analytiker Maria Engquist. Lavrov, han står utanför och tittar in. Han har varit utrikesminister i 20 år och är Rysslands mest kända politiker efter Putin. Ändå ingår han i, inte i den innersta kretsen. Ett tydligt tecken på att det är att Lavrov inte kände till planerna på invasionen av Ukraina innan det blev ett faktum. Det har han nämligen ringt och sagt att han inte visste. Japp, så är det faktiskt. Ja, Lavrov har tidigare hyllats internationellt. Politiker i väst såg den cigarrökande Sergej som en världsvan ryss som det gick att göra affärer med. En image som... Ja, han lurade byxorna av Ja, en image som helt krossades när Ryssland invaderade Krim 2014. Sen dess har Lavrov lojalt försvarat sin chef i Kreml och hävdat att det är Nato och USA som är problemet, inte Ryssland. En lojalitet som belönas med att utrikesministern fått vara kvar men, men alltså inte med att han ja, fått komma att Putin nära. Han behöver kanske inte det. Så skulle det kunna vara. Ja, han behöver inte, han, kan si inte ja. han kanske kan ringa honom direkt. jag vet inte. Ja. Det är inte omöjligt att han har till och med snabbnummer till Putin. Ja, inte, ja, inte heller, Andrei. Belousov som utsågs till försvar, försvarsminister efter helgen anses tillhöra den inre kärnan, åtminstone inte så här långt. Ja. Och Dessutom finns det ingen kronprins på lut heller. och redo att ta över den dagen Putin är inte längre klarar av att styra Ryssland. Nej, det finns ingen självklarhet. Det finns ingen med Putins bond, Så det, det tror jag att de kliar sig lite huvud över faktiskt. Ja. ja, annat är det ju här liksom, med LO-facket LO och, och sådana där grejer. Mm -hmm. Ja, men, men det är att Systemet har byggts upp runt Putin, säger Maria Enkvist. Ja, det har ju gjort det lite grann. Och frågan är om Stockholmsbyråkratin inte är att föredra framför den där hemska diktaturen. Mm, han har ju väldigt kalla ögon. Han. Ja. Det får förvånar mig lite att hon inte tagit upp det. Ja, ja, men precis. Alltså. Det är ju nästan det tyngsta argumentet. Ja. Enligt konstitutionen tar premiärministern över tills det blir nyval. Men man ska inte tro att något löser sig bara för att Putin försvinner. Ingen av de här människorna har något intresse av att byta väg. Det måste man förstå. Putins arv kommer inte att vara ideologi. Det, har han lämnat efter sig. det han lämnar efter sig är det system som har byggts upp under hans regeringstid, säger Maria Enke. Så Det kan man väl nästan ja. säga? Och det ska man nog vara glad för. Och det är ja. Man ska absolut vara glad för att han inte lämnade efter sina jävla ideologi. Ja. Ideologiskt. Ja. Det, kan, det, kan, det kan man ju säga. Kommer. Kommer. Ja. Men, men det förstår hon inte Marie eller? om mm. hon ens finns. Ja. Om hon ens finns, ja. Mm. ja. Ian tyckte man kan ta ett karbonpapper och göra ett avtryck. Denna artikel hade lika gärna kunnat handla om Sverige avseende vänskapskorruption och tillsättande av tjänster till höger och vänster. Enda skillnaden, var det Ryssland är bättre än Sverige i så, är, är, i så fall, är att folk österut sparkas neråt till vänster. Här sparkas de uppåt av samma håll. Och Lavrov är utrikesminister sedan 20 år. Hur, hur länge var Gunnar Sträng Sveriges finansminister? Ja, det är var... ha svårt på den av ja. frågan? Det, vet jag inte, men det var decennier. Ja, det det var, var det i alla fall. Ja, Exakt men... antalet vet jag inte. Men det... ja. <laughs> han hängde i ett tag. Ja. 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 Och precis, ja men precis som han skriver. Du inne på det. det kanske låter nästan som Sverige. Mm. Ja, det är märkligt. Intressanta alltså. artiklar nu. Ja. ja. Och Det är alltså Svenska Dagbladet. Ja. Ja. Får man, man kommentera någons vikt? Barbara Streisand gjorde ju det. Hon fick ju eh, Dummerstrutarnas... Ja, ah, Dumstrut. Det kan hon ha för jag tycker inte om henne. Nej, <laughs> det sidan, här har hon det. Det är klart hon får. För att ja. säga vad vill. Ja. Du får göra vad du vill däremot. Ja men det blir, det blir ju lite... Artikeln framhåller ju då, liksom att det kan ju bli lite konstigt om vi ska... Eh, hon har ju alltså gett lite cred till någon som har, som har gått ner i vikt då. Ja, och, och... Det får man inte göra. Det får man inte göra. Ja, då, då kan de bli kränkta för de var tjocka innan. Ja precis alltså. Eller de som är tjocka ja. kan bli kränkta. Ja sekundärkränkt ja. ja, men det, finns... ja. Mm. det är illa nog att bli primärkränkt men de sekundärkränkta mm. det är helt hopplösa människor. Mm. Ja det där är märkligt. Det där är Ja visst, det är märkligt kan man säga. Det är märkligt att det kan bli så att folk kan gå runt och bli sekundärkränkta. Mm. Men, men och, om, om man nu ska bortse från det där jävla tramset med, med mm. sekundärkränkning och sådär skit. så och, och, är det inte viktigt då med de här toleransnivåerna när det gäller liksom, eh, publika överviktsinlägg? För om man säger då så... så eh, ja, det är ett av de största folkhälsoproblemen, ska man inte kunna diskutera det då? Det är, ja, visst, så blir det. Just. Det är ju konstigt eller hur? Ja det slutar ju med Men hela den här kränktkulturen slutar med att du kan inte säga någonting. Nej. Mm. Det blir hate speech alltså, liksom. Mm. Ja till slut räcker det med att någon visa sig så blir folk kränkta mm. då får man gå och hänga så för att inte någon ska bli det. Ja. Det är så dumt så lika fan till något. Vad hemskt vad han Ja jag har dörren öppen så det är därför han hörs annars hörs Men det blir så jävla Ja, han hörs inte så görtydligt. Jag har fan fått lystra. Så här, men ja, det är ja. nog fan mm. romaner. Så ja. det är inget störande. Nej, han är väl arg på nåt i vanlig ordning. Jag tror, att han, jag tror att han är glad ja, det kan han vara också. Alltså. Mm. Han har ju liksom begränsade uttrycksformer. Ja eller är Ja, han har liksom två lägen. <laughs> mm. Han är binär. Han är binär. Så är det. Han är inte från Sverige. Ja. ja Avslutningen på den här artikeln är i alla fall så här. Jag förespråkar inte tjockisskämtens återkomst men att man inte ska kunna få komplementera en medmänniska som lyckas skala av den här kilen och därigenom minska risken för att drabbas av såväl cancer som hjärt och kärlsjukdomar är för ängsligt, för dumt och det gynnar ingen. Ja, men det är ju ja. sant. Mm. Ja, ja visst, absolut. Det är kanske ja. viktigt att tänka på det nu. Mm. Ja. Men det har ju gått så himla långt nu alltså. Så, och där uppe i Karlstad, killarna där uppe, har en tös. som är 13 eller 14 nu väl, tror jag. Ja. Så jag brukar säga orden neger Jag trodde ungen skulle få hjärtattack. Vet du. Jaha. På riktigt alltså. Det är väl farligaste ordet som fanns. Jag för Det finns inga människor som dör av att höra ett ord annars. Alltså, men nej, det... det? det är... Ja. Jag det, är, det är, är som det är alltså. Mm. Vi noterar skrivningen enligt Expo som inledningen på artikeln. Det gör vi definitivt. Ja. Ja, enligt Expo har, es ja, enligt Expo har Sver Sverigedemokraterna från flera konton spridit budskap som kan kopplas till vitmaktrörelsen. Bland annat har ett konto publicerat inlägg med amerikanska nazisten Nick Fuentes. Enligt Expo har Fuentes sagt att han älskar Hitler och uttryckt att USA ska rensas på judar. Ja, jag vet inte. Expo verkar ju liksom man kan väl säga att Expo är nog inte helt obekanta med den där företeelsen som nu kallas för trollkontor och trollfabriker. Nej. Och då menar jag nog inte att de avslöjar så många utan... Jävla... Hela Expo är också, det är inget politiskt parti, men det är en jävla trollfabrik det är också. Mm. Det är ju det. Ja, ja. ja. Det är inget annat. Och, men, vad ska man ta? Nu håller kulisserna på och gnager på varandra. Och Det är bara att tacka dem mot, emot, bara se dem, liksom, den här jävla tunta? Ja, oh. Ja, oh, jag vet inte. Nej, Ian är i farten igen. Ja. Vi driver med snälla. Expo, årets tidskrift, hyllats av svenska medieeliten. Mm. <laughs> Ska vi gnugga geniknullarna och se vad Expo själva är skyldiga till? Mattias Våg och Researchgruppen och... Antifa och... på snubben på Expo, vad man nu heter. Ja, ja. Ja. Och förre toppchefen om tomtaffären i fjällen. Och det här med ansvarsfrihet i Sundsvall det verkar ju vara patologiskt betingat. Alltså. Det att det handlar, hand, handlar om tomtar i alla fall. Mm. <laughs> ja. Tomtaffären, ja precis. Mm. Mm. Och, tomt. ja, och, och det är ingen som är skyldig till någonting i nej mm. Någonsin ens alltså. Det, är, alltså, det här är svenskt i kubik. Det är totalt ansvarsbefriat. Ingen har gjort något och har han gjort något så gjorde ja. det inget. <laughs> och, och, och för att stärka det där lite grann så var jag tvungen att lägga upp den här artikeln från 2019 eller vad det var, mm. 2018 kanske. Och, och liksom... Ja, jag Ja... Det där verkar ju jättekonstigt. Tror jag. Ja. Men, men, om du nu har ett system där det går att bevilja en styrelse ansvarsfrihet går du att korrumpera det då och, sätta, och se till att det blir så hela tiden? Ja, ja, jag Varför men... finns det ens en sån? Varför, ja. Varför finns det ens en möjlighet att de ska få det? Ja, det är jättekonstigt. Ja, Det tycker jag. Det borde ju inte finnas alls borde, egentligen. Nej, alltså, nej, det borde och, inte det finnas. Och, och, om, syf och, tänker så här, om syftet liksom med varför bedriver man den här verksamheten? Ja, det gör man ju för allas bästa. Så ja. det. det enda anledningen till att, att, att man ska hålla på och fippla i det här med ansvarsfrihet det är ju det att då är man inte så intresserad av Allas bästa. Allmänhetens bästa. Nej. Det, är det. det är ju det man inte vill ta ansvar för förmodar jag. Det är något man inte vill ta ansvar för. Det är ju liksom lite sådär eh, mm. halvgivet. Va? Ja, ansvarsfrihet. Det låter som... Ja, det är ja. något som man inte vill ta. Man vill vara fri från ansvar. Ifrån mm. någonting. Så tolkar jag det. Egentligen. Tänk vad konstigt. Då, hela tiden om man tittar på till exempel Skifu och sådär. Ja, känns inte det liksom som ett sånt Ja, hur stort och omfattande som helst. Ett ansvarsfrihetskluster Ja. Ja. Jo, jo, hela Sverige är ju sånt. Ja. Men det finns oberoende socialdemokratiska tidningar och det finns oberoende precis, tidningar. Alltså. Vad, vad, vad då oberoende av vad då, verkligheten eller? Mm. Oberoende av pengar? Oberoende, vad, vad fan är de oberoende av? Oh. Oh. Samhället i stort kanske? Kanske det kanske, jag vet inte. Kanske Det ja. Mm. Oh. Det verkar konstigt. Jätteskumt. Oh. Yeah. SEB har, oh. mäk ja. har mäklat en stor post värd nära en miljard i Nej, jag skulle ta upp den här förresten med debatten där om Uh, ja just det, just, det, du, det precis, alltså. Ja, det var en insändare där och att bevilja en styrelse innebär samtidigt att man som medlem tar på sig styrelsens ansvar. Jag kan inte min min vildaste fantasi förstå hur man törs göra det när man innan årsmötet har fått flera varningssignaler om att det fanns många allvarliga brister i styrelsens eh, arbete. Det är den här återigen, för det här är är många år sedan nu, det, det, det är samma jävla partiledning alltså i Sundsvall. Samma sverigedemokratiska. Men det måste ju i svar så att Steve sa nämligen så här ganska tidigt där under Trumps presidentvalskampanjen att man, han, de höll noga ögonen på Sverigedemokraterna. Ja. Det är så liksom. Men, men det är klart att det blir lite Kajsa Warg-varning på det när, när man liksom Ja, det är ju... Det är tvunget och, och, att bli varning för det, det jo, finns men, inget annat än det som finns. Nej, men, men, men det jag ska komma tillbaka till det var det här i den här artikeln vi läste tidigare om Sverigedemokraterna i Svenska Dagbladet. Mm. Då, stå, då står det ju så här den, ja, vad ska vi säga, genomsnittlig sverigedemokrat eller så där liksom. mm. Man uttrycker det så. Det, det är på något vis som att eh, det saknas någonting hos väljarkåren hos Sverigedemokraterna. Mm, och det, är kanske, det som saknas skulle man ju kunna då föreställa sig är tillräcklig medveten medvetenhet. Helt enkelt. Ja, en rättvisande verklighet. Det är väl okej att säga vi att vi vill ha lugnare gator, vi vill inte ha de här ja, gängkriminaliteten och så vidare. Så här. Mm. Men, men för att kunna adressera det problemet så måste man ju ja, så säga, klarlägga vad, vann, vad, beror, vad beror det beror på. egentligen. Ja, det är saken mm. till att det är som det är. Ja, men så. Och då, då är det ju konstigt liksom att eh, medlemmarna i Sundsvall tar på sig ansvaret redan då alltså, Trots att de inte ens i styrelsen har fört någon bokföring under verksamhetsåret. Och, och, ja, man, man, och, man, och, man. och man får enligt kallelsen till årsmöte göra en rekonstruktion av bokföringen. Och den här Johnny Skalin, han har jobbat i korvkiosken mm. i sommar. Och det är det enda han har gjort liksom. Hela yrkeskarriären liksom. Ja det är Jee. jättekonstigt alltså. Det var ju passande att det var en i alla fall i det är jävla ja, och, han, och hans farsa där som hoppade in i styrelsen där då blixtsnabbt och mm. inte inte fattade vilket håll han skulle hålla paddan åt. Det var ju så dumt så då höll jag på att baxna liksom. Mm. Han, jag måste ju minst kunna fatta det liksom. Men, men det där var ju bortom faktiskt. Ja, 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 ja. ja, ja, ja. visst alltså. Mm. Och, och, ja. Eh, ja, jag känner väl någon som då, för vid den tiden satt i regionledningen för de där. Så, så ja. ja, så jag, jag visste ju till exempel när det skulle vara möten vilken klassning jag hade hos Säpo. Alla i Sverigedemokraterna har ju inte tappade på det viset. Förstod, det här är ju något konstigt. Det är ju det är något, något som är helt fel liksom. Ja. Och, och, men så är det ju liksom inte samtidigt så märker de ju liksom att väljarskaran är som den är och ledningen är som den är och ledningens insatser och nettoeffekt av upplysningsarbetet det är ju som det är liksom. Mm. Det är inte så framgångsrikt helt enkelt. Nej, man kan säga att de välja genomsnittligt, oavsett parti liksom. igen ja. Så kommer man ju på till slut att vad fan de adresserar inte fundamenten Nej. Nej. De rotar runt, är... runt i konsekvenserna och försöker ställa plåster på benbrott. Ja. Precis. Som vore de, jag vet inte, trollfabriker. Ja. ja. Och SEB har mäklat storpost värd nära en miljard i Securitas och det är väl inte så att Investor saknar intresse i Securitas? Securitas alltså som för övrigt är Sveriges största privata arbetsgivare, eller var i alla fall för några år sedan. Mm. Det är de nog fortfarande kan jag tänka. Nej, man kan säga att det här, det där är en riktig, jag vet att den här företagsledningen, hade känner någon som satt i den här företagsledningen. Förr ja, i tiden. Ja, det har det... Ja, det ja, jag. Och, och... Ja. Det var, det var rätt ofta diskussioner som rörde mig faktiskt i de där sammanhangen. Det var jag också övertygad om. Ja, sådär, det var lite sådär. Och sen, jag vet inte, att Verksamt tydligen i 44 länder världen över. Mm. Jag vet inte, det lite telefonbolagsvarning på det där. Mm, <tryck> ja, men Securitas säkerhetsgrejer, övervakning och sånt, det är ganska viktiga grejer för länderna. Mm. Man verkligen har utländska mm. övervakningsfilmer för att, ja. Mm. Jag, vet Jag vet inte hur lämpligt det är egentligen. Ja, det kan man fråga sig. Mm. Mm. Det är inte möjligt att de här 44 länderna faktiskt frågar sig? Ja, nej men precis. Det kan det vara. Så kan det vara. Mm. Myndigheten för psykologiskt försvar och anmäler tv 4 Fakt och det är inte alls riggat för att skapa opinionsbildningsmässigt eftersökta effekter genom reflexiv nej. kontroll. Det är inte det det handlar om. Nej, nej. nej. inte på något sätt faktiskt. Det är ja. bara konspirationsteorier ja. som drar det. Till. Myndigheterna för psykologiskt försvar har anmält Kallas Vaktas avslöjande om SDs trollfabrik till Granskningsnämnden. Enligt myndigheterna har programmet använt intervjuer med myndighetens personal ur sitt sammanhang. Programmen riskerar att åsamka en betydande skada för förtroendet menar myndigheten. Vilket jävla förtroende. Ja. Ja. Mm. Trollmyndighet. Ja, det finns ju folk Stefan... som har det ja. Stefan Nilsson tycker man dags att lansera begreppet trollmyndighet. Ja, absolut. Man är rolig ja. Stefan. Om... Ja. Ja, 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 ja. Ja, ja, men det är visst absolut inte möjligt. Mm. En trollmyndighet kan vi fan behöva. Ja. Faktiskt. Mm. Förtroende. Ja, och, det är... som... och, och vi kan samla alla andra myndigheter under här. Ja, precis. <laughs> det är precis mm. så, ja. Mm. ja. Ja. Och sen, men det har vi också tagit, alltså myndigheter för psykologiskt försvar. Ja. ja. De gör psyops. Mm. Undrar de gör det mot ryska befolkningen eller amerikanska eller. Vilken ja. befolkning kan man tänka sig in sig på? Jag vet inte. <laughs> Nej, det är svårt det Ja. Lurigt. I Niger ja, sägs det då, det här vet inte jag om det är sant, alltså, det, nu kan det ju, ja. ju börja komma åt andra hållet också. Men jag tog upp mm. den för den var så liksom, så given för att kunna vara falsk. Alltså. Mm. Och, och ja, de tränar, Franska soldater tränar alltså terrorister om oh, fem man... military camps då tydligen ska ja. finnas. Ja, jag och, vet ju inte. Jag vet inte om de gör det, men de har gjort det i alla fall. Det har de, de gjort. De, mm. ja, att de, om de fortfarande gör det, det vet jag ju säga mm. Och är det så att de inte fortfarande gör det om man delar den där då får man vara beredd på vad man ska svara när de säger att det mm. är inte längre. Mm. Nej. Så. Och det är just det du säger, det har varit så. Mm. Mm. Jaha och eh, Donald Trump Junior han... Eh, ja. Han tycker att Andersson Cooper är, är sådär alltså. Ja. Tänk att äh, det är riktigt. Kul. Ja. Eller Junior Donald Ja. ja. Och det verkar inte vara så gå där jättebra för Michael Cohen alltså. Nej det var ju förvånande. Ja. Han är känd liksom i, ja, för den som bara tittar lite grann på Olle så han känd som en jävla serielögnare. Ja. Ja. Det där är ju så. lite speciellt alltså. Det är det. det man ja, kan man nog säga. Stockholm, Stockholmstad stad i världen. Stockholm, Stockholm världens stad. Ja. Finns... Visigaste staden i Amerika. Ja. Ja. Ja, det finns en stor i Amerika som heter Stockholm och det har de röstat fram som mm. USAs mysigaste ja. stål. Måste, de måste ha mycket mys där helt enkelt. Ja. ja. Ja, jag vet inte vad man ska säga. Men man ska, det rullar lite lutat, så kan vi säga. Ja, det är så mysigt i Sverige. Ja, ja. Författat. Ja. Ja, men så kan lite. man säga. Ett litet Mordor långt borta, alltså. Ett Det ja, kan ja, kanske finns en sån verksamhet där från IG Farben. Kanske det. Kanske det mm. ABB köper Siemens verksamhet omsätter 1,6 miljarder. Är inte det, liksom det precis samma sak? Det verkar ju som att man konsoliderar. Tydliggör. på något vis. Ja, tydliggör någonting här. Ja. alltså. Mm. Och, och det är, ja, det är, jätte, ja, det är det. Jätteför svårt nu att liksom koppla det här hela vägen bak till ABB. Alltså. Det, det är ju inte. Nej, det, det är ju inte det. Till, nej. Det, det, ska, det ska göras väldigt tydligt här nu. Vad som ja, ja. Mm. Faktiskt mm. alltså. ABB ja. är äldre än Siemens. Så mycket kan man ju konstatera. Så mycket kan vi konstatera i alla fall. Ja, mm. Mm. ja. nu växer det ihop. Det, eller nu växer ihop det som hör ihop. Ja. Ja, och som sagt, alltså nu, nu visas det hur det mm. sig ihop. Så är det ju. Och Joe Biden vägrar släppa inspelningar om sitt minne. Det tror fan det. Ja. Mm. Om han bara släpper det rätt då så blir det inte lika mycket uppmärksamhet som om han vägrar mm. en Men Det där är konstigt alltså. Frågan är väl egentligen bara den det Djupa Staten som är blå med nu med några problem. Med mm, jag tror att American han kommer ju trycka ut det här. Förr eller senare. Men det, det kanske är så att det passar bättre om vi väntar lite. Det verkar ju så. Jag kanske typ fram till augusti någonstans där. Kanske jag, jag, jag har svårt att säga när Men Uppenbarligen så är det inte riktigt dags än. Nej men vi kan ju säga att den här rensningen som är nu i inom reguljär verksamhet militärt sett. Till mm. exempel då i Turkiet och i Ryssland då. Det, det säger ju vad det säger. Mm. Xi Jinping säger ingenting och han gör saker istället. Han har ju sagt det är en del ändå. Vi lite vi fått reda på men kanske inte mm. allt direkt. <laughs> nej, nej, <laughs> nej, utan... Inte ens att få lilla... fått reda på det. Nej men det lilla vi fått reda på är ju ganska rejält om man säger så. Om man kickar liksom hundratusen pers på ett breddöj, Ja. Ja. Mm. Ja, lite så där speciellt, faktiskt. Professor spår våg av bankkrascher. Det var en vågad ja. svordom. Mm. Ja, någonstans måste ju eh, alltså kreditförlusterna realiseras. Det är bara så. Alltså. Mm. Och, och Jag vet inte om... Eftersom pengar är skulder enligt AI numera också... <laughs> ja. ja. Då vet inte jag liksom hur svårt svår det här vara. Det beror på hur utbildad du är. Ja, eller bildad kanske. Ja. Mm. Ja, bildad. Nej, ju mer bildad ja. du är, desto lättare är det. är mer utbildad mm. du är, desto lättare. är det. Ja... Ja... Men det har jag eventuellt inte varit så där. Kom på det igår eller att det skulle kunna bli bankkraschen nu? Ja. Tung bank -vd. Jimmy mm. Raymond alltså som på, på eh, Morgan Stanley. Morgan. Mm. Morgan Stanley ja, precis. Mm. Eh, det är värre än ni anar det här alltså? Ja. Så är det. Ja. Det är värre än vad folk i gemen mm. anar. Ja, det är systemet ja. ekonomiska systemets hälsotillstånd. Och, och centralbanken AI behöver regleras alltså. Ja, det är klart att AI behöver regleras. Mm. Den, den ska till exempel inte få löpa amok i de ja, enskilt vinstmaximerande rännarbanorna. AI ska ha check and så enkelt är ja, det. Så är det bara. Mm. Mm. Och, och så ja, mycket precis. vi förmår liksom och behövs. Att mm. Men någonting att det är centralbanken, det är ju Europeiska centralbanken tror jag mm. det här. Och om, om nu Europeiska unionen har en centralbank, varför har då alla EU-länder en centralbank också? Ja, det är, det är och ovanpå de här jävla centralbankerna då sitter ju Bank of International Settlements, alltså Internationella regleringsbanken. Och, Inom ramen för den här verksamheten då ja, där finns det Baselkommittéer som sköter bankregleringarna globalt. Alltså. och vet ni vad? De har en fin gammal tradition. De har en fin gammal tradition. Förstår ni förstår mm. Man bör ha en svensk hövding, helt enkelt. Minst. Mm. ja Jim Jordan, han är ganska fast i tonen när det gäller det här med Michael Cohen och hans lögner. Mm. Och jag vet inte vad man ska säga. Alltså han är ju rätt så påstridig med att visa hur politiserat det amerikanska rättssystemet är. Kan man säga. Ja. Ja. Det är en poäng han gör gång på gång på gång faktiskt. Mm. Det verkar Nästan. inte så där jättelyckat. Nej. Mm. Och, och man kan nästan säga att, in, att inte ha en maktdelningsprincip i en konstitution som funktionsmässig del alltså. Mm. Det är... är Inbjudan till katastrof. Ja, eller kanske rent Utsagt då är en avsikt för att kunna korrumpera det här systemet så långt som möjligt. Det är bara att konstatera att systemet bygger på och byggdes för korruption. Kor. Mm, ja. det, det har aldrig varit för allas bästa, aldrig någonsin. Nej. Och där, och därför det känns det har systemet, skrivit lagarna? Ja, det är inte de som var längst. Och därför känns det otroligt svårt att föreställa sig då att inom ramen för den svenska partipolitiska adeln då finns krafter som faktiskt försöker och har försökt på något vis göra någonting åt det här. Men mm. ja, försök kan jag tänka mig, liksom, så här, va? men försöker just nu. Ja, vet du, fan. ja det finns la, kanske någon. Man kan ju också säga att finns det någon som nu så, ja, men de kan ju inte gå ut och torrföra allting för högt nu ändå. Nej, nej, nej. nej, nej. De får ju ligga långt ja. så länge i så fall, så får de visa sig senare. Ja. Och den här bank får International Settlements i den här historien med Jarmar Schach, de Montague kollet eller ring då i, i ja, Sagan om och ringen och, det här. Och, och sen är det reformationen av det tyska bankväsendet. Och, och vem som gjorde den och sen som var vem som var mentor då till exempel i Thomas McKittrick och så vidare och så vidare och så vidare. Mm -hmm. Och vem som är andelsägare och ständig ledamot i styrelsen där. Ja. ja. Det är som det är. Det är som det är. Ja, ja. Mm. Och, och som sagt, en kort redovisning om hur den centrala bankmaffian är uppbyggd och organiserad. Det här finns det ju hur många kilometers text som helst ja, om på bloggen. På bloggen, ja. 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 Är det något det finns det information om det här så är det det. Ja. Yes, yes. Ja, jag vet inte. Och de här äh, eller grälen som uppstår i samband med de här kolonierna, eller forna kolonierna ibland också. Mm. Ja, vad ska vi säga? Vi ska säga att den här kolonialismen, den ska bort. Här nu. Mm. Så Men så är det ju. Ja. Ja, varför ska Frankrike ha en liten U utanför Australien som ska vara fransk, det det. Ja, Varför ska afrikanska stater betala skatt i Frankrike för? Bra fråga. Mm. Svaret är ju för att Frankrike tjänar på det. <laughs> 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 ja. ja, det är en förklaring. Ingen ursäkt i alla fall. Nej, Nej det är jävlar ingen ursäkt. Ja. Vem var det som sprängde Nordstr Nordström då? Ja, det är ju en stor fråga. Den blir inte mindre när Dan Scavini och Junior postade det på sin Facebook-sida. En tio minuters mm. ja. liten film om det där. Ja. Och vem som gjorde det, ja. ja det var inte Ryssland. Nej, och vem som tjänar på det, med vilket syfte och så vidare. Det, det är ju som mm. det är. alltså. Ja. Bono, alltså. Vem... Det är, bara, det, det är en liten, jag har för mig den var tio minuter eller någonting, den här, det är en av ja, de av ja, journalister ja, som har satt ihop ja. den. Den ja. är värd att titta på. Liksom. Det är... mm. Ja och det handlar ju mycket om pengar i de här sammanhangen och ekonomi då som del av det moderna kriget. då. Och ja Thomas Massi i USA en Ledamot, en kongressledamot där han har just introduced, just introduced, and The Fed alltså. Mm. Ja. The Fed Federal Reserve Board Abolition Act. HR-8421 alltså. Mm. Och, och saken är ju den att i Fed, är ju, ju privatägda av storbankerna, så det har man alltså använt som tryckventil. Och, och... Bissi också. Ja, så kan man ju säga. Mm. Ja. Det finns ju delägarländer där. Men, alla, ja. men i amerikanska fäder så är det i alla fall då. Det är ju det är rakt ut och är bankerna rakt ut. Så Deutsche Bank och ja. Morgan Stanley, Goldman Sachs och så vidare. Så där. Pinkus, Warburg och hela skiten. Där. Det, det, det är ju samma lilla gäng alltså. The ever suspect. Ja. Ja. Mm. Och, ja, vad ska man säga? Det känns ju som att det är lite planerat. Något. Inte mindre så när man noterar att Brix går ut stenhårt här nu med att uh, nu åker dollarn åt helvete. Ja och Thedéen då som heter nästan Vioden han också. Han mm. eh, ja, är chef då på, på BIS och <laughs> <Ja. laughs> Så han blev det. Efter ja. Ingves. <laughs> ja. Efter att ha varit en hopplös eh, ledare eller chef på Finansinspektionen. Men det kan ju verka vara då ja. mera kanske att man skulle visa vad Finansinspektionen var för någonting och sen går han vidare för att visa vad någonting annat är kanske. Kan ju mycket väl vara så. Mm. Mm. Det känns ju lite så. Den frågan, ja, det känns lite så. Den enda frågan är väl egentligen som vanligt. Gör han det frivilligt eller blir han tvingad? Ja. Och som vanligt, det är hans problem, inte mitt. Ja, ungefär så. Det är liksom så. Som det är bara. Mm. Och i sådana här eh, anmälningstider då, när kulisserna ska rivas så blir Jan Emanuel polisanmäld av Försvarsmakten alltså. Och okay. Efter att ha filmat vid ett skyddsobjekt. Märkligt säger han själv. Jag vet inte vad man kan göra mer än att fråga personalen på plats var förbuden gäller och det lär han väl ha gjort. Och det här lär ju inte vara det minsta Nej. oplanerat. Nej, det lär det ju inte vara. Ungefär som hela Folklistan. Ja men eller hur? Man kan väl säga att det är inte är mycket inom den här sfären nu, allra minst i det här landet som inte är planerat. Nej, det är inte det. Det har ju aldrig varit det så Det är ju bara syftet med planeringen som är ja. ja, Hallandsposten. Ja, självklart i dagens läge skriver jag. Kamp mot klockan. Nu ska dricksvatten renas för miljonbelopp. LBVA flaggar för högre VA-taxa. Halm, halmstadborna på att stå för PFAS-notan. Ja, mm. helt självklart. Naturligtvis. Företag är ju faktiskt äh, vinstmaximerande så de tänker inte betala något. Nej. Äh. Mm -hmm. Och nu vet jag Är det militären som inblandar inblandad i den där PFAS-notan? Mm. Ja, det vet inte jag. Men det, det spelar... för är det militären så blir det ju folket ändå som får betala. Ja. Det är det här liksom, folk måste ja, förstå men det... vad det här är för någonting. Ja, det... men även om du har hade fått ett företag, vi hade ett företag och de åker på det och får betala. Det, det är ändå vi som får betala det till slut. Ja. Det... Och därför ska det inte det vara betala, en massa... Företag. Det Det ska det... inte vara en massa företag inblandade i de allmänna intressena. Så, så, så lite som möjligt helt enkelt. Ja. Och så verkar det som... är... Enskild mm. vinstmaximering är vad det är och det är inte samhälls... Mm. Ja. Eh, jag såg en herr Algovik då som... Ja, känsla, min känsla för det mesta då det, i den här filmen med Mel Gibson där och det handlar om Skottland. Va? Mm. Ja. Det, verkar, ja. det verkar som att det kommer upp mycket om Skottland. Ja, det, och det började ju redan då när drottning Elisabet tog. För det har mm. ju med det där att göra. Alltså ja. Det är något med kungahusen och Skottland och England. Och ja. Det är något gammalt som ligger här som jag inte har riktigt koll på. Men något är det. Jo, men det, det, jag har delat en sån faktiskt. Då. Det, det, det sitter jättebra ihop faktiskt. Jag, jag kan mm, nästan se, jag kan se lite sådana folk med skotskt påbrå, liksom höjer intensiteten i närvaron och så där. Det är gammalt tillbaka det här, så det är ända bak till vikingatiden. Ja, mm. ja det är så är det ja. Och dessutom, inte bara det. startade, startades, André Oscar han kunde det här med Scottish banking. Mm, han kunde ju Och det, också, ja. mm. så, så Det finns ju mer kopplingar, men det är precis som det, det går andra. hela vägen bort det inte vikingarna. Mm. Mm. Ja. Jag menar, den delen av världen var inte det sista de upptäckte, det är mm. helt säkert. Uh, vi kommer tillbaka till det och tar lite om Grock då. då. <laughs> ja, Grock är roligt. <laughs> uh. Faktiskt, det är, ja vad ska man säga. Ja, det är melan Elon AI alltså? Ja, ja, Grock är Elon Musks AI då. Den är ju baserad på uttryckssättet på Liftans i galaxen som är väldigt ja, satirisk och salt och skriven mm. sådär. Mm. På, på ett sätt som jag finner väldigt humanistiskt. Ja. Och du får ju bra svar här. Det är ju Niklas som frågar, så han skriver så här då till Grock. Mm. Uh, so this is pretty much correct att skriva bubble, crash, steel, lie repeat, what is inflation, monetary manipulation? Och Grax svarar så han svarar så men bara första minnen. Oh, you just described the economic, economic cycle in the most concise and humorous way possible. Let's break yeah. it down. Så bryter han ner det sen, de här orden och bubblar. Ja. No. Och jag menar, nu är det inte kul att ha stått och sagt på Almedalen när man var finansminister att nej, jag alltså, ser inga problem med det där. Nej. Pengaskapandet. Nej. Mm. Nej, det, är det var då? Ja. Mm. Det är och, kul att det är grockt då som lämnar svaren som man kan det i alla fall. Ja, men äh, argument däremot i sak? Nej. Ett, ett och annat lite tramsigt troll kan man ju möjligen ja, se röken av där. Mm. Det är ju olika kommentarsfält sådär. Mm. Och de här med vikingarna där och Rurik och... och konstigt där. Och, och Kievriket och Novgorod och 1862. eller jag på Men 862, alltså. Mm. Ja. Ja, och fan Putin var inne på det lite grann också när han pratade med Tucker Mm. Han kom ner till Rurik så. Ja. Och det är intressant. då Den satt du där på tronen fram till Romanov kom och avlöste då för 300-400 år sedan. Var fan det var. Ja. Sen satt ju de hela vägen fram till 1917. Mm. Och det som är mest, mest, konstigt är att man inte fick höra ett enda jävla ord om det här när man gick i skolan. Nej. Inte en viskning vad jag kommer ihåg. Nej, äh, det är ju konstigt egentligen. Vad kan det bero på? Ja det, det kan beror på att det inte har så stor betydelse för något, kanske. Ja eller kanske något annat. Ja, Queen, mm. Ma, uh, Mary, Mary Queen of Scots, alltså. Ja. Det kan man ju säga. Mm. 21 olika punkter om det här alltså. Ja. Och då var vi lite grann det där med, med ja. hur det här har varit och, och encyklopedia. Britannica gjordes, trycktes, producerades först i Skottland 1768. När... Mm. Konstiga tider. Kanske, hade de kommit på det där med språkvården då, tror du det? Ja, det tror jag. Det tror jag också. Jag tror, att, jag, tror att, jag, tror att, jag tror att språkvården skapades någonstans med det i tanken. Ja, den skapades nog inte med en annan tanke. Då, inte. Mm. För då hade vi inte varit där vi är Faktiskt. Nej, faktiskt inte. Jag säger att Edinburgh hade, var den första staden i världen som hade en egen eh, brandkår. Mm. Ja. Jag höll på att förlova mig en gång. Jaha. Ja. Var du nykter? Nej, <laughs> det var inte. Men jag nyktrade sen, så det <laughs> <laughs> Men de hängde med. Vid Stim, vi träffade en tjej och uh, gick på uh. Huddingebro. De hängde med en resa ner till London. Men, uh. men det kanske är så här att Koburg eh, hänger lite löst egentligen i, i ljuset av det här med det skotska arvet. Ja, De är kopplade upp dit på något sätt. Kan jag. Ja. ja. där har du bra mycket mer koll på än vad jag Jag tror att det kan vara så att det där är egentligen något helt annat. Alltihop. Det är väl inte helt omöjligt. Att det, är. Uh. Ja, det kan jag tänka mig, men uh. jag kan inte riktigt tänka med hur. <laughs> <Ja. man> det. <laughs> men, men Tur att svenskarna aldrig varit där, skriver då, i alla fall. Och, och men Ruriks polare mm. kanske var där. någon gång. Ja, jo, men De var jag. inte svenskar. De var ruser. ja mm. <laughs> Ja, det är klart det tänker man ju inte på då alltså. Nej för fan. Mm. Ja. I ja. och ja, svenskarna var aldrig där på den tiden för det fanns faktiskt inget Sverige Ja. Det fanns ju och Donald där. Trump var på, i Skottland också någon sväng där han mig i med golfbana. Ja, ja men, mm. han har en golfbana där. Mm. Och hans mamma är, är från Skottland va? Det vet inte jag men... Ja. ja. Det är möjligt. Konstigt. Jag tror att... Han skulle ha tyst påbrå tror jag. Men ja, jag men honom. det var fa faderssidan jag. Tror jag. Mm. Ja, men det kan nog ja, stämma. Jag vet men det skulle inte förvåna. Och det skulle kunna vara så rent ut, rent ut att han i, på moderns sida då kanske har jättegamla aner. Det är ju inte omöjligt och är det så så kan det ju finnas hans jättegamla släkthistorier och sånt där. Man vet ju Nej. Mm. Det kanske leder ända bort till Roslagen. Det gick faktiskt inte helt omöjligt. Nej. Nej, man behöver inte vara superkonspiratoriker för, för det. det är... Nej, nej. Men, eh, ja. Svenska koncentrationsläger med socialdemokratisk Rosia. ja. Ja, va? Och mm. Sträng också va? Är, ja. Nej, Per, är, per, al var al albi, per, albi, per Albin ja. Ja, är... Alldana. Ja, Per Ja. Nej, är per Men fan, vad är det landar, det inblandar också någon på något sätt. Nej, Per Albin dog inte för 46. Alltså. Eller ja, 45-46. 46, 46 då dog. Nej, det är Gunnar sträng jag tänker på det. Mm. Sträng är det. Som man var konstnärlig. Ja, ja, det är Per Albins i alla fall. Och, och, och ja, och det är, det där är inte det, svårt det, att komma ja, Nej, på det, sätt, det, så det, så är så det är rasforskning, och det är. Ja, de här jävla sanatorierna. Alltså det, det är samma gamla jävla visa som vanligt. mycket ja. av människor och studera ja, och experiment ja. och svinerier i största allmänhet. Ja. Och Socialdemokraterna inför id-krav på so sociala medier. Alltså. Ja, ja. Alla konton ska ha krav på identifiering för att kopplas till en person. Ja. Det är alltid lite trevligt man kan hålla med Magdalena när hon säger något. Det ja. Jävla ofta. ja, nej jag tycker ja, alltså att det vi... verkar rimligt. Ja, ja. Alltså. Mm. Vad vi anser om, om anonyma konton på internet och sånt det behöver vi nog inte förklara för folk. Det är redan redan tror jag. Mm, jag kommer ihåg jag körde det där i början på 2000-talet innan plattformarna kom. Ja, det var ett <laughs> Alla jublade och tyckte ja vilken bra idé! <laughs> ja, precis alltså. Ja, mm. oh. ah, lite sådär. Men, det det. Ja. Men, ja. Och, och jag slutar kalla sig den goda banken. Det går ju inte att kalla sig för den goda betyder. banken när Groxter sitter och talar om hur det är och skojar om det. Nej, Nej. då verkar man sällsynt trög. Alltså, nu ser man ut som att det är en jävla byfånar i de där sammanhangen. Ja, men så heter man åsnöve så. Nej det ska inte vara så. Åsnöve det tror man det är ju lätt att göra. Hon kanske gör hon kan inte förstå bättre men det var tråkigt då. Ja. Ja och Kristina Bergner som är en av toppadvokaterna så Swedbank anlitade som ombud till bankanställda som kallades vitt för i samband med bonusenutredningen. Hon fick sparken bara rakt av. Ja, sparkades ut ur Advokatsamfundet. Och precis som du har rätt då bara dank sa det. Oh. Mm. Det verkar fan som det är lite nya kvastar som sopar nu. Ja men det verkar ju som det. Alltså, kronprinsen mm. av Saudiarabien, MBS där och Syriens president Bashar al-Assad träffades igår i Bahrain. Ja, mm. oh, Det var på tiden. Ja. Oh. Det är ju konstigt. Storbrand, alltså, Nordics 222 miljarder upp i börsvärde i rök, alltså 222 igen alltså. Mm, men inte det, är det är konstigt? Ja. Jo det är konstigt men det är absolut mest konstiga tycker jag, jag är ja. uh -huh. ja, ett börsvärde motsvarande telekombolaget Ericsson raderades under en halvtimme. Det var väl också en jävla jag. Men okej. Okay, ja. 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 Ja, jag vet det är inte. är ju så. Mm. Nej. Farliga ämnen i, i, i tre av fyra varor då i nä, näthandeln. Alltså. Ja. Kan det bero på att någon tycker sig tjäna på det? Jag vet inte, möjligen. Nej, möjligen. Och tidigare skånsk kriminalvårdare misstänkt var att vara kokain och vapenkurir. Ja, det är klart. Det är ja. Jag är chockerad. Det är seriöst alltså? Ja, jag är seriöst chockerad. Ja. Och fotbollsordförande gripen i Grynäsräddningshuset. Griningsräd i Södertälje. Ja. Mm. Mm. Av Ekobrottsmyndigheten. Mm. Mm. Undrar om de håller på med spel? Riggade matcher. Ja du tänkte så. Det är klart de håller på med spel. De spelar ju fotboll. Men du ja, tänkte mer så Jag kopplade inte det först. Ja det är ju omöjligt. Man vet ju inte. Ja och Ryssland och Kina. Ja, de växer ihop. Också. De är polare. Ja. ja. Så. Faktiskt, alltså. Mm. Och det är som alltså en Peter Lundström skriver. Tråkigt för väst som får sitta på läktaren och fortsätta kasta skit. Mm. <laughs> ja. Lite så. Va? Och vi, eller Jag kommer ihåg, i alla fall, det är lite så skitlänge sedan nu som... Mm. Eh, var inte Putin, om Putin var i Kina eller om Xi var i Ryssland, det kommer jag inte ihåg, men i alla fall han sa vi förändrar världen nu. På ett ja. sätt som inte sker på, ja men det är sekler mellan gångerna. Ja. Något åt det hållet. Ja. Mm. Det har inte jag glömt. Ja, Jan Emanuel kan snart komma att bura in dig i Aftonbladet. Och, ja, ja, vi vad får ska man väl säga? se. <laughs> ja. Vi får väl se hur många jan är. Just i, ju, justitieminister Gunnar Strömer, vill att Sverige ska ha flest fångar i Europa per capita inom en tioårsperiod. Alltså. Kan nog bli så. Ja. Det kan nog bli så. Faktiskt. Ja, faktiskt. Det är inte det, det är alls möjligt, inte alls möjligt nej. nej. Faktiskt. Ja. Det där är konstigt alltså. Att det ska behöva gå så här långt alltså. Ja men det är konstigt och det är det mm. konstigaste av allt. Det är konstigt i världen men det, är, det konstigaste är att det är tvunget att bli så här konstigt innan folk mm. börjar reagera. Ja. Alltså. Och fort har man hur mycket men... PFAS-ämnen som läcker ut från bolagets anläggningar för miljöfallet avfall. Ja. Va? Vilka fulingar. ja Talar de inte om sånt alltså? Nej, jag vet inte. Nej, nej. Och polisen vill kunna registrera personer som är säkra i Det var ju konstigt. Jättekonstigt. Ja, din... <laughs> om, om, om polisen inte gör sånt, vad, vad, ska, vi, vad, vad ska de då göra? Det, ja. det är väl en del av polisens arbetsuppgifter om vi nu har ja. Inte minst då anställda inom polismyndigheten. Mm. De bör de väl det? Definitivt kunna registrera som säkerhetsrisker om, om de nu är det. Oh. Eller, ja Eller om de nu behöver registrera dem, så är det, det bästa eller att sparka dem. Mm. De ska inte jobba på polisen om de är säkerhetsrisker. Oh. det för dumheter? Du behöver inte ens registrera en Sparka dem. Nej Nä. När Kalkutta blir torrdockad då tycker Niklas att inspiration av det inspiration det underredet kräver gasmask. Ja det kan man ju säga faktiskt. Det kan man faktiskt göra, ja, med rejäla filter. Ja. Mm. Och sen den här, jag vet inte jag ska säga, stackars Nej. partigubben i Sundsvall. Inget syn om honom. Sådär alltså. Nej. Nej. Inte det Nej, det tycker inte jag heller. Jag kan så, ha medkänsla, men... Med. Han är numera mm. avpolletterad där och så. Och det, Han har ju dessutom problem med jävsituationer, Kevin Salin mm. Och, ja... Heter han Salin? Mm. Okej. Okay, så ja, Och Jimpan tycker det är bra att han avgick i alla fall. Ja. Mm. Precis, alltså. Och då har vi ju en lustig situation i Sundsvall. Ja. Politiska liv nu. Nu finns det ingen socialdemokrati och ingen sverigedemokrati. Det finns mycket sympatisörer. Det det inte mycket demokrati? Nej, nej, nej. Ja. Men det finns mycket egennytta? Ja. Mm. Det finns mycket ansvarsfrihet? Ja. Det, det är färdigt man det. Ja. Mm. Ja och grocken är i farten här då, då igen då. Jag hade delat den själv också. Staten svänger mm. sensationellt må, om eh, dödsdömde Kim då i Sundsvall. tänk alltså. Mm. Var inte det sensationellt mm. som sagt då, precis som Ojsan skojsan skriver. Det. Mm. Vi är förvånade. Ja. ja, frågan är vad det där är alltså. Ja det lär vi få reda på. Mm. Det är ju ja, någonting som ska ja. upp i alla fall. Ja. Så är det. Kan det vara så att den här uh, verksamheten ville att han skulle bli informatör åt underrättelsetjänsterna? Och så han ville inte det? Mm. Absolut. Han var väl rätt nöjd med att sitta och sälja hormoner i, i Thailand? För det var inte ja, ja. ja, han verkar inte ha Putin-tendenser och vilja erövra hela världen. Då han var ja. nöjd med Mm. En hyfsat hög levnadsstandard där ja. nere mm. på Och, då, och men, sen, det så det sa, sen sa de tydligen för mycket då. då. Ja, Lätta på förlåten för mycket. Mm, I den meningen. Mm. Mm, och då är de tvungna att göra sådär. Det är alltid cover-upen som sätter dit ja, den. Så. så är det ju alltså. Och det kommer mer det. kommer mer i den, i, av den ja. typen av grejer. Det är helt säkert. Oh, ja. Ja. ja, som sagt. Och ja, mer av den typen och mer i just det här fallet. Ja. Det, det kommer... Ja, som sagt. Och ja. Ja, och sen har du ytterligare en AI i dagens AI som du skriver då, affärsbanker skapar krediter. du är inte grock den här gången utan det är ju den här ChatGPT heter den. Mm. De släppte med en ny. Ja. ja, men och... den, den körde jag senast. Ah, okay. Men mm. igen då liksom. Det, det är inte så jävla kul att ha varit finansminister nu och finns på film liksom. Man sa att nej, det är inga nej. problem med det kreditskapandet. Det, det kan nu man säga. Är det riktigt tråkigt. Nu är det som det är alltså. Mm. Och återigen så kommer vi tillbaka till vår lilla grovbild då, i alla fall. Och, och det verkar ju precis som att det, de är bestämda alltså de där fyra. Ja. Och, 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 någonting har... som någon... mm. Så är det ju, alltså. Mm. Och Bashar al-Assad al träffade MBS. Mm. Och MBS är Saudi, och Saudi är sunni extremism. Mm. Och alla var sura på Assad under sy Syrienkriget nere i Mellanöstern. Alla. Mm. Mm. Ja. Men han sitter kvar. Ja. Och 544 gripna i Turkiet på samma dag. 500, år 544 i Osmanska riket, vad hände då? Och 544 fanns inte i Osmanska riket. Det bildades på 1200-talet. Ja. Och vad som hände där nere i området 544, det, det vet jag inte riktigt. jag kanske är du ska kolla upp. Kanske. Vi får se om jag har dåligt med tid idag. Ja. Kanske i natt Så Det blir som vanligt. En sitter på nätterna och kollar såna här ja. Konstigt, alltså. Ja. Mm. Ja, hur som haver. Fantastiskt det här. Ja, mm. det tycker jag. Faktiskt. Undrar om är... nästa, nästa vecka blir rörig eller hänsrik jag tror ja Många kommer uppleva det. Jag tror röriga. inte det många. blir rörigt. Jag tror det blir klarare. Ja. Inte rörigt på det, ja, men det var just det jag tänkte. Så här, Många kommer uppleva det som att det blir rörigare. Men jag tror inte vi ligger i den riskzonen. Nej, nej, nej. Det blir bara mer en det kommer det liksom. bli klarare liksom, ja. och tydligare. Det, det var ja. jag misstänker. Och som sagt var, jag tycker jag sa ju här när vi gick in i maj att jag misstänker att det kommer att blomma det är en del i maj och jag tycker det blommar på bra. Ja, det gör ju det. Det, det slår har, ut på det här och det. Du har rätt i det. Alltså. Ja. Mm. Så. Ja. Och med det då kära vänner så får vi bli tacka för den här veckan och önska er en fantastiskt trevlig och fin helg. Absolut. Så återkommer vi att hörs senast på måndag. Trevlig helg på er. Och tack ska ni ha.